Scrivet positivt helt tal med till exempel tre siffror genomför sedan beräkningarna nedan. Okej, vi skriver till exempel. Det är lättare om vi tar 3, 4, 5. Kanske det Så vi multiplicerar det med 3. Så vi 3 multiplicerar med 3, 4, 5. Vad får vi då? Så har vi 15, 13, 1035. Och sen vi adderar det med 1. Så adderar vi med 1. Så får vi 1036. Och sen vi multiplicerar den igen med 3. Så har vi 18, 10. Och sen 3108. Vi ska addera 345. Så har vi 13, 5, 4, 3. Och så vi skulle stryka där. Då fick vi 345. Men innan vi stryker den, därför vi skulle förklara varför. Därför att om du tittar på att vi har multiplicerat allt med 3. Och sen vi har adderat också med 1 där. Det är ungefär, då förflyttar vi 10 gånger om man säger så. Jag ska bara ta bort där så att ni ser. Då har vi förflyttat från hundratal till tusental bara. Hundratal till tusental, tiotal till hundratal och sen därför vi har plus 1 där. Och det är den som gjorde att vi har 3 där i en tal då. Men som sagt, det är lättare att se med algebraisk förklaring. Så tänk att det här är hundratal. Så om jag har 100x då. Och 4 är tiotal. Jag kallar den för y. Det spelar ingen roll. Och sen en tal är z. Okej? Och jag multiplicerar allt det här med 3. Så får jag 300x. Addera med 330y, addera med 3z. Och sen jag skulle addera den, jag gör så här, så att de är inte lika egentligen. Addera med 1, jag skulle göra det. Och sen jag skulle multiplicera det med 3 igen, jag skriver här nere då. Så har jag 300. X addera med 30y, addera med 3z, addera med 1. Jag skulle multiplicera det med 3 igen. Så har jag 900 x addera med 90y, addera med 9z, addera med 3. Och sen efter det, vi skulle addera den som vi har skrivit innan, det här som vi har skrivit innan. Så har vi 100x, addera med 10y, addera med z. Och då får vi 1000x, addera med 100y, addera med 10z, addera med 3. Ser du att här har jag förflyttat den som jag har sagt innan. Det blev från 100, hundratal. Jag ska göra så här. Blev det tusental. Från 10 blev det 100. Från 1 tal blev det 10 tal. Så det är exakt samma siffror men har förflyttats. Om vi stryker den här då. Då har vi exakt samma tal. Okej. Ja, intressant. Men om det finns knep så att visa en gång till. Så den här är 10, 100 multiplicerar, 10 multiplicerar med 100. X addera med 10 multiplicerar med 10y. Addera med 10 multiplicerar med z. Addera med 3. De här som är intressanta för oss.
Varför det? Därför att om jag skulle ta bort 10 därifrån så har jag 100x. Addera med 10y. Addera med z. Plus 3 som vi har i stryket då. Som du ser nu, den här inuti är det exakt samma tal som vi har skrivit innan. Men förflyttat 10 gånger.